Jag tror det blev någon miscommunication när den här filmen skulle göras. Tanken var att det skulle bli Björnes magasin, men det blev Björnes kokain. Cocaine Bear är regisserad av Elizabeth Banks. Och i rollerna ser vi Kerry Russell och Ray Liotta. Ett utmärkt exempel på en film som inte behöver någon vidare presentation annat än dess titel. Regissören till den här filmen är Elizabeth Banks. En person som kanske är mer känd för att vara skådespelare än regissör. Jag trodde att det här var hennes första film. Men tydligen så har hon regisserat två filmer förut. Charlie's Angels och Pitch Perfect 2. Historien är baserad på verkliga händelser till en väldigt låg nivå. Ja, den här björnen sniffade kokain, men dog. Direkt efter. Direkt. Allt det här kokset kastades ut i Amerikas vildmarker. Men vad som sägs, eller vad historien förtäljer, så hittades aldrig det här kokainet. Så att än idag så letar skattjägare ute i vildmarken, antar jag. Och från den här historien så hade man då skapat den här filmen. Det är ungefär en och en halv timme, någonting sånt. Sanningen är den att det är inte Cocaine Bear som är egentligen huvudrollen i filmen. Utan det är snarare så att filmen är uppbyggd på så sätt att det är olika storylines som liksom går ihop lite grann. Gemensamma nämnaren här är att de är i vildmarken och att det finns en cocaine-fueled bear där ute. När den här filmen kom så tittade jag åt andra hållet. Jag är totalt ointresserad. Men jag tänkte, jag kollar väl på trailern då. Och blev ännu mindre intresserad faktiskt. Och jag vet inte hur det var med dig, men vi båda var lite anti. Vi fick se ett klipp tidigt på så här filmdagar. Och det klippet var smått underhållande, men det var ändå ingenting som vi såhär, vi måste springa och se den här. Sen är det ju så att när en film heter Cocaine Bear så finns det lite så här, regler kanske man ska säga för oss att vi faktiskt måste se den och recensera den. Vissa filmer där ute liksom ligger väldigt under ytan och man måste ta upp dem och berätta om dem för att folk ska höra och se dem. Den här filmen liksom på någon nivå flög upp över vattenytan och hamnade uppe bland molnen, men folk behandlar det fortfarande som att det är en liten kultfilm. Nej, men det här är en jättestor budget, det är ganska många stora namn och det är väldigt många som har hört talas om den. Så för mig då är det ingen liten kultfilm man ska liksom gå och tissla och tassla och fnittra om, utan behandla det här som en stor film. För det är det är. Det här är inget speciellt. Alltså jag förstår vad du menar. När namnet är Cocaine Bear så tänker man direkt att om jag tittar på den här filmen så kommer det vara en speciell film jag har tittat på. Men i det här fallet så är det inte så. Marknadsföringen för den här filmen är ju genialisk. Alltså väldigt många känner till den här filmen. Även om man inte har sett den så känner man till den och kommer antagligen se den när den kommer ut på streaming. Lite som Sharknado. Ja, exakt. Sharknado var en sån här film som ingen såg, men sen började snacket och sen blev det en stor film och sen gjordes det, 30 uppföljare. Den här var nästan planerat från början att vara en Sharknado med mycket cash inblandat. Och det är då jag tycker liksom, det är lite fusk tycker jag när det kommer till såna här filmer. Om en sån här filmer ska vara underdogs, då ska de verkligen ta sig ner ifrån, inte börja där. Det är det som är så coolt med Seb, han är liksom alternativ och lite cool. Men med det sagt då, vi har ju faktiskt sett filmen nu. Ja. Och frågan är, om vi skiter i liksom att det inte blev en kultfilm, att det faktiskt är en stor film, det är rätt kända skådespelare med. Frågan är, blev du underhållen? Nej. Inte för 5 öre. Utveckla. Jag tror alla skämt föll pladask. Jag tror inte de visste vad punchlinen var i meningarna. Utan de typ fokuserade på någonting annat än själva skämtet. Det är en pojke som klättrar upp i ett träd. Och då kommer då den här skogsvakten och säger så här, kom ner därifrån lilla flicka. Alltså det ska ju vara något typ av skämt, bla bla bla. Men man ser inte ens henne säga det. Utan det är off camera. Man bara hör henne lite, come down from there little girl. Och det är inte ens fokus på att hon säger det. Om ni ska ha det skämtet, fokusera på det skämtet då. Låt inte det bara swisha förbi. Och det där märkte jag hela tiden. Men nu missar ni ju. Liksom det är som att filmen själv bara... Va? Var det? Ja, okej. Nej, fortsätt. Jag blev förvånad över att de missade sin egna skämt hela tiden. Så här, jag säger inte bara det här för att liksom skydda mig själv, utan, men så här, vi har en 8 månaders bebis hemma som inte sover speciellt mycket. Och ärligt talat, så just den här dagen när jag skulle se den här filmen så var jag lite av en zombie. Och jag tänkte så här, fan, det skulle vara nice att se någonting otroligt hjärndött. Att jag inte ens behöver reflektera vad som händer på duken, utan det bara kommer till mig. Och med det sagt, Sams förstörda, sömnlösa hjärna tyckte faktiskt det här var lite underhållande. Och jag sa det till dig innan den här recensionen, att vi kommer prata om några filmer idag där vi liksom, det är antingen bu eller bä. Antingen kommer man hata den eller så kommer man gilla den.
kanske inte älska, men jag kan tänka mig att Cocaine Bear får en liten following efter det här. Nej, men jag ser ju inte ner på det, gör jag. Men, det får du gärna. Ja, men inte på grund av dina åsikter här. Nej, men helt seriöst, alltså jag förstår att det finns folk som tycker om det. Mm. Absolut ingenting för mig. Jag tänkte att jag skulle gå in på samma sätt. Jag vill bara se något hjärndött. Men det var så många andra saker som stod i vägen. I och med att det är en stor film. Mm. Hade det här varit en Sharknado med dåligt skådespeleri, då hade man bara skrattat bort det. Mm. Men när det är så här mycket pengar inblandat, kom igen, då får ni faktiskt leverera lite mer grejer till mig. För när det kom till vissa biroller här, det var skrämmande dåligt. De var rätt dåliga. Ja, och om det är okej, om det är det som är meningen. Jag tror att de trodde att de gick in och gjorde en B-rulle här. Men sen bara, nej, men vi har ju så sjukt mycket pengar. Ja. Och bra skådespelare. Och bra skådespelare, faktiskt. Några av dem. Några exempel på skådespelare som jag gillar utanför Cocaine Bear, det är Margot Martindale som man har sett några gånger förut. Jesse Tyler Ferguson som är med i Modern Family. Mm. Och Christopher Hivu, han som var den här killen i Game of Thrones som har väldigt mycket rött hår. Och är med i Beck-filmerna, förstås. Ja, du har helt rätt. Den här filmen är inte en bra film. Den gör otroligt många misstag. Mm. Den skulle kunna använda sina skådespelare på ett bättre sätt. Den skulle kunna till och med haft bättre skådespelare i den. Ibland kan björnen se mycket snyggare ut än vad de faktiskt gjorde. Men vill man ha någonting hjärndött så går det faktiskt att kolla på den här filmen. Enligt mig i alla fall. Jag tycker inte det. Nej. Då tycker jag kolla på någon av Sharknado-uppföljarna istället. Där har ni hjärndödhet som åtminstone för mig blir lite lustigare, även om inte jag tycker om de filmerna heller. Det är så många saker här som jag förväntar mig av en film med så här mycket pengar. Även om de skulle göra en B-film, då måste de ju göra det med B. Mer överspel. Jag tycker många av scenerna är väldigt utdragna. Det utlovas ju en Cocaine Bear. Mm. Och sen är den med liksom bara procentuellt. Inte så mycket. Inte jättemycket. Nej. Men så är det så här långa scener där de står och pratar och står och så här och nej, det är jättetråkigt. Och vissa storylines är väldigt ointressanta. Väldigt ointressanta. Och det var någon scen, två personer som teamas upp och så kommer de till en flod. Mm. Bara, oh no, a river. Look, her shirt. Och sen går de över floden. Okej. Okay. Varför sa ni oh no a river och sen går ni över? Ni kan inte bara ha en scen. Den måste ju fylla en funktion. Men det är Ray Liottas sista roll. Ja, och ja, absolut, gå och se den här filmen. Nej, det är lite synd, stackaren. Ja, faktiskt. Det kunde vara ett mer värdigt farväl. Ja. Det var flera scener där musiken låg på som att det var liksom en riktig actionfilm eller en riktig skräckfilm när den här björnen. Och det blev liksom, jag blev inte rädd, men jag blev spänd. Mm. Shit, den här personen kommer att dö. Men jag ska inte vara spänd här. Jag ska bara tycka att det är kul. Mm. För det är det filmen vill att jag ska göra. Men varför luras ni då med massa så här skrämsel? Och liksom det är inte överdrivet blodigt heller. Nej, så det blir inte den typen av lustig komik. Nej. Och sen bara, den tar kokain och den tar kokain. Okej, ni har redan liksom, skämtet är redan gjort i titeln. Ja. Att den sen tar kokain 40 gånger i filmen. Kom igen, är det det som är skämtet? Då har ni liksom redan gjort det. Det är nog fel på mitt huvud. Ja. Alltså det är klart, alltså det är så här, jag tyckte faktiskt det var kul när den tog kokain igen. Men Sebbe har helt rätt. Går man in och ska kolla på den här filmen så behöver man ha rätt förväntningar. Ja. Man kan inte ha höga förväntningar när man ska se den här filmen. Nej. Snarare lyssna på Sebbe. Tänk på allting han säger. Och gå och kolla på filmen. Och sen kolla om det förändrar någonting. För jag hade noll förväntningar. Mm. Ingenting. Cocaine Bear heter filmen. Ja. Vad ska man ha för förväntningar? Jag hade inga förväntningar heller. Och jag tyckte den ändå var sämre än vad jag hade förväntat mig. Det ser jag. Tydligen så är inte det här den första filmen där ett djur tar någon form av drog och går bärsärk. Utan det finns någonstans där ute en film som heter Crackoon. Som handlar om en tvättbjörn i Bronx. Som är beroende av crack helt enkelt. Men innan ni försöker på att hitta den filmen så får ni väldigt gärna trycka på och prenumerera på vår kanal. Tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.